Ska vi börja filma snart? Ja, snart. Lovelia, vi ska filma. Vi är barnvakt. Vi är barnvakt. Varför är du inte lika taggad som jag? Jag försöker inte vara högljudd så att du vaknar. Vi har redan försökt filma en gång och då började hon gråta och så var det tvungen att börja om. Japp. Nu är vi här. Välkommen tillbaka till livet, till Välkomna YouTube. Tillbaka. Vadå dom? Det är du som har försvunnit. Det är ni som försvann. Va? Ja, för jävla tid. Ja. Okej. Okay. Ja. Enda de har frågat efter varje jävla video som har lagt upp, det är, var är Jack? Varför inte Jack med? Han är ju slut på, ni är ens kvar hemma. Var är Jack? Varför inte Jack med? Varför syns inte Jack i videos? När kommer Jack vara med nästa gång? Var är Jack? Jag har varit i Thailand i 2 månader. Tagit ett silent vow, så att jag har varit knäpptyst konstant i 2 månader för disciplinens skull. Och jag är tillbaka. Och det har inte hjälpt. Ja, vi är barnvakt idag som ni ser. Hennes mamma och pappa lämnar henne här ibland när de ska jobba och det uppskattar vi så mycket. Det är så mysigt. Det är jättemysigt. Hon ska vara här i några timmar. Hon har precis somnat. Vi ska käka frukost. Ja, vi tänkte göra mukbang idag. Så här, igår så ställde jag... igår så bad jag er ställa frågor till mig angående vårt förhållande och oss. Så vi ska förklara lite mer vad det är som har hänt och varför du inte har varit med så mycket. Mm. För vi har vetat att det har varit så mycket frågor om det och jag har blivit jättepåverkad. Jag tycker att det är jättejobbigt. Jag har sagt 100 gånger vad det är som har varit, men det känns som att vi måste liksom gå in i det djupa. Och därför så ska vi svara på era frågor. Det ska vara jävla svårt. Alla har saknat dig. Jag har saknat dig. Ja, men jag har ju varit här hela tiden. Jag är så trött alltså. Tur att vi ska på spider då. Mm. Alltså mitt schema om dagarna är helt annorlunda från Antonias. Japp. När Antonia går och lägger sig, då är jag vaken i typ 7 timmar till. Så att jag är hur trött som helst, för klockan är alldeles för tidigt. Jag brukar inte vakna förrän 1. Ja. Du går inte upp förrän 2. Jag somnar kanske vid 12 och sen går jag upp vid typ 7. Är på jobbet 9 och då har du kommit hem typ klockan 5. Men alltså hur går det med knäckebrödet? Då har du typ kommit hem klockan 5 och så sover du hela dagen. Vi ses ju inte så mycket, det är därför du inte har varit med så mycket YouTube. Men vi ska gå in på det. Vi börjar köka frukost, det kommer bli en mukbang som ni kanske har fattat. Vi kommer behöva ta hand om Lovan lite emellanåt, men just nu ser det lugnt ut. Så vi svarar på lite frågor och sådär. Hur mår du? Jag försöker lista ut vad jag ska göra. Ja, jag ser det. Det är ett pussel. Jag kan inte använda tallriken. Den är böjd och brödet går sönder. Så. Vet du vad den tallriken kostar? 270 spänn. Helt värdelös. Du ska fan använda den. Nej, men... Vill du att jag ska förstöra den här? Kolla här. Ser du att det är ja, ett luft. Ja, men då brer du här. Så jag brer. Du, ja, men du brer här och sen lägger du den där. Man använder den för att använda den hela tiden så det blir smula här på. Men nu kommer det bli smula här på ändå så du kan fortsätta äta här. Jag är aktivt och firade 3 år i fredags. Det är sjukt alltså. Det är helt sjukt. Är jag ditt längsta förhållande? Ja. Du är inte mitt längsta. Men kommer bli. Ursäkta om räddade det snyggt. I alla fall, vi firade 3 år i fredags och då köpte jag de här ballongerna till honom. Så jag tänkte att vi kunde ha kvar dem här. Va? I bakgrunden. De har inte jag sett. Sluta nu. Vill du svara på första frågan? Mm. Vart har Jack varit och vart är han? Man ser inte er tillsammans längre. Here I am, you motherfucker. Jag har varit i studion. Alltså, som sagt, mitt och Antonias schema är helt annorlunda. Mitt och Antonias schema är helt annorlunda nu för tiden. För jag är i studion sena kvällar och nätter. Så jag kommer inte hem förrän kanske 6 på morgonen. Och då vaknar jag typ och går till jobbet. Exakt. Och då jag ligger liksom och sover till typ 2 på dagen. Och då är liksom halva... Nej, egentligen hela arbetsdagen gått. Och då vill jag Antonia sen vara ledig och ta en lugn. Och så har vi Armin och så har vi Joel och vi... Alltså det finns fler människor involverade som också har ett schema och egen rutin att följa. Så då kan inte alla sitta och sova till 2 på dagen bara för jag gör det. Liksom. Nej. Så att det är därför. Jag har inte gjort så mycket YouTube och jag kommer vara med nu igen mer och mer. Men alltså, inte liksom... Typ hela tiden. Ja, men inte hela tiden. Fast typ hela tiden. Men typ hela tiden. Jag kan inte göra en video själv. Vi ska försöka planera i alla fall så att det
de dagar som det blir YouTube då får jag skriva på studio och så får vi typ. Det kommer bli bra. Spela in tidigt. I'm back. Anyways, he's I'm back. Back. Oh, I missed you. Ja, det får du. Men det, som sagt, alltså, det här med... Du har ju alltid jobbat i studion, alltså så, men aldrig lika mycket som nu. Nej, det har varit mest helger, så då har inte ni märkt av det för att jag har inte varit borta. Men nu blir det mer och mer och jag, det kommer vara mitt fulla fokus. Så att jag försöker liksom kretsa mitt typ, arbete runt om det så mycket som jag kan. Och då kommer det bli så här. Och det var inte planerat att det skulle bli så här. Och det var därför folk trodde typ att vi hade gjort slut. För det blev bara så att du syntes inte från ingenstans och du syntes inte på en lång tid. Och då tror jag folk att något hade hänt om vi... Hade gjort slut, det där lever på sig. Vi har inte sett på varandra stories heller och det har också varit samma sak. Alltså det har inte varit lika mycket, men det är verkligen någonting vi ska bättra på nu. Yes. Det är inte lika kul utan varandra, känner du inte det? Jag har ju träffat dig ändå. Men... Ja, men jag är med på sociala medier, för helvete. Ja, det har jag inte fokuserat så mycket på för jag har varit i studion, men jag tänker mig att det är så för dig. Va? Det är klart du tror, nej, det är inte lika kul utan dig på stories. Nej, älskling, så jävla tråkigt utan dig alltså. Utan dig, det har jag ingenting. Kommer jag släppa med musik i framtiden? Ni är så grymma på allt ni gör. Tack! Jättesnällt. Det är Anton Lovers! Hey. Det är vår älskling. Det är exakt vad jag kommer göra. Det är planen i alla fall. Det kommer. När vet jag inte. I don't know yet. Men vi får se. Just nu håller jag på att göra klart allting. Men jag har hur mycket som helst. För er som vill lyssna sen. Bra. Har du några låtar färdiga? Nej. Sjung lite då på någonting som... Nej, det är klart inte. Jag skulle sjunga på beställning. Nej. Vad tänkte jag? Det går inte för sig. Ja, vad bra. Då vet du att det kommer musik fram till den då. Mm. Jag har hört. Jag är med. Mm-hmm. Det är grymt. Det är grymt. Ja, det ska bli spännande alltså. Folk kommer få sån chock för att de tror att jag gör en grej och så gör jag inte annat. Down to lovers igen. Woohoo, we got you girl. Woo! Vad är det bästa med varandra? Att jag älskar den här frågan. Och då är jag som valde att ta fram den. Vad är det bästa med mig? Kom igen. Jag känner att det är liksom... Mamma, ett... allt. Sluta nu. Oh. Nej men det är en paketdeal liksom. Det är... jag visste att det går... Jag vill bara göra det irriterat. Nej men allt faktiskt. Nej! Säg specifikt, du vill höra. Sättet du torkar dig när du har bajsat. Morgonandedräkt. Att du luktar otroligt mycket svett. Du kommer inte komma undan, svara bara. Vadå, jag älskar allt med dig. Nej. Det är sådana saker hör till. Nej. Säg vad det bästa med. Att det kan gå 4 dagar utan att du duschar. Men jag, alltså att du ska snälla frågor. Bil och krockar direkt. Att du väcker Lovelia konstant som man får skrikande bebis i örat. Och mer, nej men jag... Att du smaskar och pratar med mig samtidigt. Du kommer inte undan, säg. Nej men du är rolig, du är vacker, du är... ja. Han tycker det är så jobbigt. Ja, det är så konstigt. Det är inte konstigt. Jo, det är konstigt. Nej, vad är det bästa med mig? Säg ut med det. Jag kan inte välja en sak. Med röv bara. Men säg då. Din tur. Nej, ja. Du har inte svarat. Ja. Jag har sagt och kursen saker. Det bästa med dig är att du alltid får mig att skratta. Även när jag är sur. Alltid på bra humör. Även när jag inte vill. Det säger du varenda gång. Jag tycker ju det. Nästa. Fan vad gott det här är. Mm, läs då. Vänta. Det här är en bröd. Det heter inte bröd, det heter knäckebröd. Jag säger hårbröd. Nej, knäckebröd. Hårbröd. Knäckebröd. Ljust knäckebröd med luftiga... Står det ljust hårbröd eller? Det står det här på finska. Lilla Majva. Exakt. Rundelainen, knäcklepeppe. Det betyder jävligt gott hårt bröd. Vad för utmaningar kommer att vara med... Nu kommer dyslexin här. Alltså jag tror... Jag tror att jag vet frågan så jag läser utan att egentligen läsa texten. Varför utmaningar kommer med att vara influencer och samtidigt ha förhållande? Jag skulle säga att den största utmaningen är att hålla sitt privatliv privat. Det går inte alltid. Och den här gränsen, var går gränsen liksom? Annars är ju typ allting som vanligt. Alltså, det är inte så att det är massa grejer som skiljer sig åt liksom. Alltså jävla skönstig med någon och så, vet du såhär. Okej, okay, gjorde ni nyligen slut och blev tillsammans igen eller vad hände egentligen? Nej, vi gjorde aldrig slut och vi blev aldrig tillsammans igen. För vi var tillsammans från början. Det var svaret på den frågan. Nej, vi har inte gjort slut.
Jag fattar att ni trodde eller spekulerade och riktigt gick att vi gjorde slut, för att vi gav inte er några svar, men eftersom att det här inte var planerat så kände jag typ inte att vi behövde liksom säga någonting, för sakta sakta så blev det bara så att du inte var what the fuck. Vi måste inte förklara det enda steg som sker i vårt liv. Nu gör jag det här och därför gör jag inte jag det där. Och nu gör jag det här och därför gör jag Men jag förstår deras frågor. Ja, det gör jag. Alltså. Men nej, vi gjorde inte slut. Känner du press angående YouTube-livet? Det har varit lite faktiskt, eller hur? Allmänt, generellt. Men man vet ju att man måste konstant lägga upp content och leverera. Och det är lite stress, för att du kan aldrig liksom, som nu när jag har varit borta, du är så här, vad håller du på med? Var är du någonstans? Man bara, jag vill fokusera på någonting annat en liten stund, är det okej? Okay? Alltså jag älskar ju YouTube, alltså det är det bästa jag vet, jag tycker det är så roligt. Grejen är så här, det finns så många YouTubers. Ibland ser du dem som kollegor och ibland ser du dem som konkurrenter, helt ärligt. För att när du inte har, alltså vi publicerar 3 gånger i veckan. Det betyder alltså att vi 3 gånger i veckan ska filma och redigera. Helst ska vi liksom ligga före, så vi ska ha videos färdiga för nästa vecka också. Alltså ska vi göra 6 videos den här veckan, alltså det är ganska mycket jobb. Och när man inte har den motivationen, då kan jag känna stress. Jag har också lärt mig att det är okej att inte publicera, det är okej liksom att ta det lugnt och chilla. Men jag kan inte hjälpa den här pressen, alltså man känner av den. Och man är typ rädd att bli lite bortglömd, för det händer så lätt känns det som. Ja. Så där är min press. Men jag ska säga att jag hade mycket mer press i början, typ så här för 1,5 år sedan, tyckte jag var jättejobbigt. Så att ja, ibland kan det vara pressigt. Har ni varandra för givet? Det var en sjuk fråga. Ja, det är en sjuk fråga. Alltså vet du vad, jag ska vara helt ärlig nu. Vi ljuger om vi säger så här. Nej, det gör vi inte. Jag tror man tar varandra för givet ibland. Ja, lite grann. Faktiskt. Alltså att man liksom säger, ja men vi lever i det här livet och vi kommer leva det här livet. Vi kommer vara varandra. Man blir lite så här, man blir trygg i situationen och då glömmer man bort ibland och så kan man ta sak för givet utan att man riktigt tänker på det. Precis, så. Och därför så är jag skittjatig om att borsta tänderna, bädda sängen, duscha, städa, skjutsa hit, gå ut med Gino, glöm inte det här, glöm inte det där. Det där har inget att göra med att uppskatta varandra. Jag ska säga uppskattning. Okej. Okay. Du, vad fan var det där? Förlåt. Ja, vad brukar jag säga? Att därför, för att inte ta varandra för givet, så måste man uppskatta varandra. Alltså jag tycker det är jätteviktigt med att göra det här lilla. Till exempel som när Jack liksom där rosenblad hela lägenheten och överraskade mig förra veckan. Ja, det är lilla. Det var bara lite sånt. Ja. En tisdags eftermiddag liksom. Ja, jag jobbar idag nästan. Nej, men att berätta för varandra. Jag handplockade de där rosorna själv. Jag åkte utomlands och bara. Men vet du vad? När man har varit samman så här länge som du och jag har varit, då är det lätt att ta varandra för givet. Och det finns många saker man kan göra åt här. Så tips till er som är i långa förhållanden. Fyll hela lägenheten med rosenblad. Det också. Men vet du vad? En bra sak som Jannike sa till mig. Fyll hela lägenheten med rosenblad. Nej, vi säger så ofta. Det kommer vara mitt go to move nu. Om jag gör något dumt. Lyssna då. Rosenblad. Lyssna då. Rosenblad. Men jag nu ligger ner. Hela lägenheten. Jo. Att fylla hela men Jack, för i helvete får jag prata. Okay. Jannike sa en bra sak till mig. Att vi, när man har varit i ett förhållande så säger man ju så här, älskar dig hela tiden. Det blir ganska mycket. Men struktur. Menar du det? Nej. Gör det. Då säger man, ja, jag menar inte så. Men kan du lyssna, vad jäkligt du är rädd. Oh lord. Att man säger ofta att man älskar varandra. Och, men alltså Jack, nu skjuter jag det här. Alltså nu skjuter jag. Okej, okej. Nej, jag orkar inte. Får jag prata nu då? Ja. Det jag skulle säga var att Jannike gav mig ett tips. För vi säger ofta att vi älskar varandra. Bara så, älskar dig. Men då ska man varje gång säga, vad älskar du med mig? Till exempel så älskar jag när du håller om mig. Då blir man glad. Det är faktiskt en bra övning som vi ska börja göra. Okej. Victoria frågar här. Hur gör ni för att inte bli trötta eller kvävda av varandra när ni bor ihop? Det här är faktiskt en väldigt bra fråga. Vi har ju haft turen att vi båda reser rätt mycket. Ja. Så att vi har fått tid ifrån varandra. Jag har studio nu. Ja. Jobbar liksom inte lika mycket ihop som vi gjorde innan. Och, alltså, vad håller du på med? Men det får inte vara leverpastej på hela knäckebrödet, för det blir alldeles för mycket. Så jag skär små bitar och så lägger jag mellan. Misshandla leverpastejen. Ja, men det är okej. Okay. Jag tror mycket på det, att man måste verkligen ha så här egen tid för sig själv. Ja, alltså, du måste ha ditt med, alltså, umgås med dina vänner. Kanske om du har någon hobby eller någonting annat. Det är jätteviktigt att ha eget. Man kan inte bara vara uppe i varandras arslen hela tiden, för det funkar inte.
jobbigt med barn. Jo, som till exempel när jag ska till Thailand i tider. Mm. Det är ett jättebra sätt för oss att komma ifrån varandra och sakna varandra. Så boka resor, men inte med varandra. Makes no sense. Hur går det med träningen numera? Någon rutin? Alltså, får jag säga så här. Jag tränar flera gånger i veckan. Jag har börjat med thai-boxning. Jag kör styrkepass. Men de senaste 3 veckorna har jag inte haft någon motivation. Jag har inte haft någon rutin. Alltså jag har haft min mens nu hur många dagar som helst känns det som. Och när den kickar in, då är det så här, alltså då sitter jag bara hemma och käkar. Så att min träningsrutin och motivation har varit bajs. Hur har din varit? Jag har inte tränat på typ 3 månader. Alltså. Jag har tränat 3 gånger sedan november. Ja. Jag har faktiskt tränat mycket mer än dig. Det har jag väger ju som en fiskpinne nu. Jag måste börja träna. Har du vaknat? God morgon, älskling. Har hon ögonen öppna? Hej, gumman. Har du sovit? Oj, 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 oj. Vad är era framtidsplaner just nu? Skaffa barn. Nej. Vi vill ju köpa lägenhet. Ja, det är så jävla dags. Alltså jag är så jävla redo. Jag orkar inte bo här mer. Jag orkar inte bo i den här lägenheten mer. Så det är typ våra planer tillsammans i det nästa steg. Titta du på moster? Titta du på moster? Ja. Ja, köpa lägenhet. Det är nummer 1. Oh. Typ helst. Hinner vi innan sommaren tror du? Jag tror typ inte det. Jag vet faktiskt inte. Vi får se helt enkelt vart vi kommer ligga. Men framtidsplan i karriären? Mitt nästa steg är att släppa musik. Så det är vad som kommer ske härnäst liksom. Är du lite pussig? Det var jättepruttig. Det var Jack. Ja. Ja. Hon trycker på min mage. Kolla, kolla hon trycker här på bröst. Kolla, jag fes på mig. Och min framtidsplan med karriären, det är väl bara att fortsätta göra YouTube. Göra större projekt. Jag vill typ skådespelare, det har jag sagt 100 gånger. Jag bara väntar tills det ska komma till mig. Så det är typ det. Fråga till Jack, varför bäddar du inte sängen? Varför bäddar inte du sängen? Ja. Oj. Varför bäddar du inte sängen för? Men vad fan, det är ingen som tycker det är kul. Det är ingen tycker det är sängen är kul. Hur fungerar hela ditt team, Antonia? Teamet består av mig, Jack, vi filmar ju tillsammans. Så har vi Armin som är här, han är min assistent på heltid. Armin, hi, we're talking about you. Hej, familjen här. Vad är det där? Och så har vi Joel som redigerar. Så att vi är ändå ett team på 4 pers. För att liksom det här ska funka. Ja. Eller hur? Och Lovera! Där är det tittarna. Jag ser det dem. Det var det hörni. Tack för en bra frukostmukbang! Och Lovelia tackar! Vi ses igen, snart! Inte var ledsen! Ha det bra, ja! Hej då allesammans, vi ska på spa nu. Vi ses i veckan. Puss och kram! Hej då! Oj, hon spydde Jack! Skynda! Oh shit! Oh my god! Hämta papper för fan! Gjorde hon det efter jag pussade på munnen? Ja, men skynda! Uff! Det gör ingenting. Nej, man får spy. Holy shit! Det bara rinner! Det var en riktig guacamole. Skynda! Men, du ska inte hjälpa till eller? Det var ju 2 händer. Nej för fan Jack, jävla tönt. Hejdå!